Dubbelt så stort och med mer att göra för både vuxna och 1-5-åringar. För 880 miljoner kronor har Experimentarium Norm Köpenhamn byggts om och öppnat igen lite mindre än 2 år efter branden som förstörde hela anläggningen 2015. Vi har 16 nya utställningar, små universer och stora universer att byta på. Och såpbubblorna är kvar. Såpbubblorna är här stadigvæk. Det kan du tro. Det är en klassiker. Allt i byggnaden är nytt och 2018 invigs ännu en avdelning som riktar sig till de allra minsta. För nu vänder sig Experimentarium inte bara till skolungdom. Bemärkningarna och kommentarerna från publikum är att nu är det också något för vuxna. Bröderna Alberto och Antonio bor i närheten och är på plats redan öppningsdagen med mamma Rim. Jag syns det nu är det lite bättre. Så det sejer ut och sånt där. Och det kommer nya ting. För det är ju fantastiskt, det är en indoors legeplats. Det är ju, kan brukas hela året, oavsett vädret och oavsett så är det möjligt att ha en god aktivitet här. Det är biograf, det där sanserum har blivit mycket sjovare. Ja, det där sanserum, hvor det är bara, alltså det är mycket sjovt, hvor man först är ett första och sånt där. Det är mycket, ja. Alltså blir man nästan lite mer intresserad av skolan när man har varit här? Ja, det gör man.